få presentera nästa programpunkt. En roman som handlar om Laestadius och väckelserörelsen, som är skriven av ingen mindre än Mikael Niemi. Och titeln på boken, Koka björn, är ju bara det en frestelse för oss att få höra mer om och av dig. Så varmt välkommen, Mikael. Jag hoppas att du känner dig redo. Och jag tycker att vi välkomnar Mikael med en applåd. Och vi ska säga att även Mikael kommer att finnas här en stund efter sitt program för signering utav sina böcker. Trådlösa eller sladd, den är bättre. Så, varsågod. Tack så mycket. Ja, där har du klockan också. Just vad bra. Precis. Så. 16.27 ska tjuvstarta. Ja, det tycker jag. Du kan säkert när jag ändå står här så. Du kan säkert. Precis. Använda det hela tiden. Ja, tack så mycket för inbjudan, Internationella torget. Mikael Niemi heter jag, kommer uppifrån Norrbotten, längst upp i norra Sverige. Där sitter jag och skriver böcker på vintrarna, framför allt. Hon vill ha att jag ska prata närmare så här. Hörs det bra? Ja, ni ser verkligen alerta ut. Orden går in efter denna bokmässebrus som ni alla bär på. Det är ju som ett ordens tempel det här, att få komma hit till bokmässan. Och trots att vi just nu har en del störningar ute i Göteborg så känner jag att det är viktigt att komma hit. Jag tog det beslutet att jag vill vara här. Ingen ska få tysta mig. Och jag tror att ni också känner samma sak. Ingen ska få tysta er. Så det är en stor tack för att jag får komma hit. Koka björn heter min roman. Och den handlar om prosten Lars Laestadius som levde uppe i norr. 1800 föddes han, 1861 gick han bort. Bara 61 år gammal. Han drabbades så småningom av magcancer, tror man. Men före det hann han uträtta oerhört mycket av sitt liv och av Norrbotten. Han dog i prästgården i Pajala. Pörtet kallar vi det, Laestadius pörtet. Det är fortfarande en turistmagnet. Ja, vi har inte någon turistmagneter. Men de få turister som kommer till Pajala, de brukar leta sig till Laestadius pörtet. Och där blir de guidade av unga högstadietjejer som visar om Laestadius arbetsrum. Och storpipan han rökte, postillorna, predikningarna och rummet där det sägs att han dog. Liggande på en björnfäll, ett björnskinn, en februaridag 1861. Jag växte upp bara 150 meter därifrån. Mitt föräldrahem, som jag har beskrivit i populärmusik från Vittula. Vägen som blir asfalterad och så vidare i början på den boken. Den går alldeles bredvid prästgården. Så jag har ju sett den hela min uppväxt. Och jag har sett statyn som är i Laestadiusparken, en byst, huvudet och axlarna av den stora människa. Och det står botanist, präst, botanist och nykterhetskämpe. Trosvännerna reste vården 1961, 100 år efter hans bortgång. Han har varit hyllad, stor och väldigt religiöst anknuten. Och jag har känt någonstans att han, visst var han präst och väckelsepredikant, men det fanns mer än så i honom. Och jag ville skriva om den sidan, eller ta fram den lite mera. Och funderade länge, hur ska jag göra det? En reportagebok, det blir lite tråkigt. Jag är ju romanförfattare helst. Han får hitta plötsligt
en död vallpiga. Som han då ska försöka ta reda på vad har hänt med henne. Han ska alltså bli kriminalundersökare i Pajala på 1850-talet, 1852. Nej, det går inte att skriva en sån bok. Det är ju en vansinnig idé. Hädisk kanske till och med. Men rolig. Och jag gick och grunnade på det där ett tag och så kom jag ju på att tänk om man skulle ha en medhjälpare till honom. En liten sån där bonpojke, en liten lapppojke eller samepojke eller en liten kille som hjälper honom. Som blir någon slags Dr. Watson till den här Sherlock Holmes. Ja men det blir ju lysande. Och så började jag skriva och fann att det fungerade alldeles utmärkt. Så boken är berättad genom den lille Jussis ögon och vinkling. Den är ju ganska, jag ska inte avslöja för mycket, va, men Jussis, han hittas vid vägen, vid stigen som prosten går på i sin barndom. Prosten går och letar växter som han brukar och plötsligt så ser han en liten fattig, illa klädd, tydligt också misshandlad liten pojke in vid stigen som tigger. Och han känner omedelbart att den här pojken vill jag inte ska fara illa med. Han tar med sig Jussi som får sova i ett riktigt hus för första gången den natten hos några trosvänner. Och så tar prosten med honom hem till sin prästgård och börjar i princip ha honom som fosterson. Och det som händer när Jussi kommer till arbetsrummet och då får Jussi se detta enorma, konstiga hyllor med skinnklädda avlånga former med krulliga små tecken. Han får alltså se böcker för första gången i sitt liv, förutom psalmboken och Bibeln. Och inte bara en utan en hel hylla fylld av litteratur. Och prosten drar ut en av dem, det är kyrkböckerna. Han börjar leta efter en liten pojke som då ska kunna heta Jussi, eller ja, Johan möjligen har man skrivit in, eller Johannes, som borde vara född för omkring 10-11 år sedan. Men det finns ingen sån pojke. Och han inser att framför honom har han en församlingsmedlem som inte är nedskriven. Det måste han ju åtgärda. Så han frågar pojken då, ja men vad heter du mer än Jussi? Ja, han vill inte säga det. Ska vi säga Sieppinen då? Jussi Sieppinen skriver han in då. Ja, hur gammal är du? Ska vi säga att du är 10 eller ja, 11 år? Någonting sånt. Ja, men det bestämmer vi. Vilken dag vill du bli född? Ja, och det är inte alla som får välja sitt eget födelsedatum egentligen. Men han får det. Ja, vi säger gårdagens datum när vi möttes för första gången. Tror du på den levande tron då? Ja, mumlar Jussi. Du ska svara ja, säger prosten. Ja, säger Jussi då. Ja, då döper jag dig i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. 3 skopor vatten på denna 10-årige pojke. Och så skriver han in Jussi i boken. Precis som jag nu, 150 år senare drygt, har skrivit in både Jussi och Lestadius i min bok. Och det är någon slags skapelseakt som pågår. Och ni som är så intelligenta, det säger jag ju. Jussi, om man ändrar lite ordningsföljen på bokstäverna, vad får man då? Och sätter till ett E. Jesus. Ja, jag bara säger så att ni kan ha en liten läs bak runt så där, så ni får analysera själv. Den lille kille växer upp hos prosten, men han har ett driv i sig. Han är inte som ni eller jag, utan han måste ibland bara ge sig av. Han har vandringsmannen i sin kropp. Ångest skulle vi kalla det på ett modernt språk. En känsla att nu är det för mycket. Jag måste lämna allt. Jag måste bara ge mig av. Och det kan man ju göra om man är fattig. Fattig, det betyder också fri. Allt han äger det har han på kroppen. Kläderna, slidkniven, den lilla yxan i ryggsäcken. Saltet som han har, grovsaltet. Kåsan som han dricker ur bäckarna. Det väger inte mycket. Han tar med sig allt. Och sen har han världen där utanför. Nordkalotten. Och när han ger sig av, då går han alltid norrut. Precis som vi har gjort i alla
generationer, vi samer och tornedalingar. Ja, vi har sökt oss norrut och till sist har vi hamnat mot ishavets rand. Och det är den där driften att ta sig iväg, men så kommer han ju tillbaka, berättar aldrig var han har varit, utan bara dyker upp igen, den där lille pojken. Han växer upp så småningom och lär sig läsa och skriva. Och det är genom honom då vi får följa berättelsen. Jussi alltså berättar den i denna historia. Och förklarar vad som händer. Vid ett tillfälle i början på romanen så är de ute i skogen. Och Jussi han säger ska ungefär, bara någon liten enkel råd. Ska jag ta med väska över konten åt dig mästare? Och han säger, svarar då att du ska inte kalla mig för mästare när jag är i skogen. Utan då efter det får han kallas prosten. Så småningom så blir de, alltså Josef får bli en sån där bildningsresa. Han får lära sig läsa, skriva, lära sig börja lite grann med latinet. Och framförallt lära sig om växter. Och bara detta, alltså tänker att ni finns uppe på 1850-talet uppe i Nordkalotten. Vad ser ni? Ni ser en vildmark befolkad av samer och fattiga bönder. De är ute i skogarna hela tiden. De söker foder till korna, de jagar, de fiskar. Men det är en sak de inte gör, som prosten gör. Han böjer sig ner och tittar på det som är koföda, alltså gräs kallar de det där uppe. Men prosten ser inte gräs utan han ser starrarter. Ett tiotal olika starrarter. Får inte tala om karex, växterna, alltså gräsen helt enkelt. Eller själva blom, de korsblommiga, de läppblommiga. Och han börjar lära Jussi då att med sitt öga så kan du alltså skilja dessa åt. Och de bildar släkter, de bildar familjer och de är Guds skapelse enligt prosten. Ett underverk. Och faktum är att Lars Levi Lestadius var ett av vårt lands största botanister. Han känd, berömd för detta än i denna dag. När han gick bort så var det värdefullaste i hans hem ett herbarium. Och han siktade på att få det komplett. Alltså alla Sveriges växter skulle finnas i detta herbarium. Han kom väldigt nära men inte riktigt ända fram. Det är nog ingen som har lyckats samla precis alla växter och varieteter. Men det blev ju en slags arvsförsäkring till hans efterlevande familj. De kunde sälja det för att få in en stor del pengar som de kunde leva på när Lars Levi gick bort. Han var alltså väckelsepredikant och för det första var han präst. Och predikade han i kyrkan varje söndag. Han talade om, alltså ni kan ju tänka uppe i Karesuando, det var inte många som bodde där. Kyrkan var liten och hur många kom det dit? Ja, det kom några samer och tornedalingar dit och lyssnade på honom. Och han gjorde det jobb som han alltid brukade. Talade om synden och nåden och så sa han amen på slutet och kände att ja, men jag gör mitt jobb men jag når dem inte. De tittar på mig, de lyssnar knappt och de går ut och syndar precis lika mycket som innan predikningen. Och det där störde honom. Han var han ville nå människorna. Han funderade mycket på hur det skulle gå till. Men det krävdes en livskris. Först blev han själv sjuk. Han fick en svår lungsjukdom. Hans bror Petrus som han älskade, 2 år mellan dem, dog kanske i samma lungsjukdom, 40-årsåldern bara. Hans älskade lille son Levi, tvillingpojke, dog i mässlingen, 3 år gammal. Systern, tvillingsystern klarade sig men Levi dog och det var en av de största förluster som Lars Levi genomled i sitt liv. Han har alltså förlorat mycket av livsgnistan och tron och hoppet. Och han undrar varför prövar du mig herre på detta hårda sätt. Men ur detta kommer att han reser iväg och far till Åsele på visitation. Han ska titta att kyrkans verksamhet fungerar uppe i Åsele. Efter sin gudstjänst där kommer en fattig
späd kvinna, en samekvinna, fram till honom och börjar tala med honom om kristendomen, om nåden, om vägarna hon har gått för att försöka hitta fram till den levande tron. Och det är någonting i det mötet som tänder en eld i Lestadius. Det här har fantiserats om mycket bland olika håll. Vi vill gärna läsa in kärlek, erotik. Det talas ibland till och med om oäkta barn och så vidare mellan Lars Levi och Maria. Han kallade henne för Maria. Jag kan nog ganska bestämt förneka detta. Detta var en andlig sak som hände mellan dem. Och Lars Levi, som har lyssnat på professorer och religionsvetare i Härnösand och Uppsala, och de har liksom gått in och gått ut, så möter han denna samekvinna och upptänds av en insikt i nåden som är svårt för oss att föreställa sig. Och han kallar henne i sina skrivelser efteråt för Maria. Men idag vet vi att hon hette inte så. Jag har använt det andra namnet i min bok, hennes verkliga namn. Milla hette hon. Milla Clements dotter från Åsele. Och den där kvinnan, hon är så mytisk, hon är så omskriven och studerad. Man undrar ju fortfarande än idag, vem var hon? Var kom hon ifrån? Man har lyckats följa henne bakåt, födelsen och till punkten fram när hon möter Lestadius. Men efter det försvinner hon ur kyrkböckerna, ur vår bokföring. Förmodligen flyttade hon till Norge och där försvinner alla spår. Hon bara är borta ur historien. En av de kanske viktigaste personer som vi har haft där uppe, vid sidan om Lars Levi själv. Och hon fick kanske aldrig veta vad som hennes ord skapade, hennes tal, denna enkla samekvinna. Och det kvinnliga, det går som en liten tråd i min roman då. Och då måste vi känna till att Lars Levi, han var den typen, han hade lätt för kvinnor och kvinnor hade lätt för honom. Han var karismatisk. Det berättas efter gudstjänsterna hur de frälsta, de nyväckta, framförallt unga kvinnor, då kom och omringade honom och ville omfamna honom och bara känna att han var verklig. Vi kan tänka oss en popstjärna idag, Justin Bieber och tonåringar. Men man kan bara ha en liten sån fundering då. Och Lars Levi, han tyckte inte om det där. För han menar att det är avgudadyrkan, ni gör mig till Gud. Det får ni inte, men han kunde inte säga samtidigt, hör ni tjejer, nu får ni gå undan då. Och samtidigt hade han svårt för män. Männen i honom var hotfulla och besvärliga. Alltså han blev ovän med kararna i sin omgivning. Han hade få manliga vänner. Det var då några av predikanterna. Och det beror ju, tror jag, på att han hade en svår relation till sin egen pappa. Fadern var beskrivs som pigg och en lustig kurre som kunde berätta historier. Och säkert som en sällskapsmänniska, beskriver Lars Levi honom. Men samtidigt en drinkare. Och i en självbiografi som Lars Levi skrev så kan man ana att den här mannen, pappan, när han blev full så slog han både fru och barn. Och under de förhållandena tillsammans med fattigdom fick Lars Levi växa upp då. Och är du barn, pojke i en sån situation, så är din mamma förmodligen blir slagen och inte kan göra något åt det. Då får du svårt för manliga auktoriteter ofta. Och det hände med Lars Levi. Det där kan man följa alltså i hans brevväxlingar. Han hade alla möjligheter att göra en akademisk karriär. Och nå högt, bli en av landets höga botaniker, professortjänst någonstans eller så om han hade velat. Men problemet var att han blev ju ovän med alla de höga botanikerna. Först beundrade han dem. Och sen när han lärde känna honom så började han bråka. Och det var ju brevledes så ofta, han bodde ju där uppe. Så han skrev brev och det elaka brev då. Han var en mästare i att hitta giftiga kommentarer alltså. Någon människa som var högt aktad botaniker, då kallade han dem för skrivbordsbotanister. Och vad var det? Ja, det var sådana som satt hemma vid skrivbord och letade i floror, alltså i herbarier och hittade nya växter. Och hitta nya växter, jag menar, det var han också väldigt skeptisk. Folk som hittar ju hundratals, tusentals nya växter varje år i Sverige. Han sa att, och det var ju, menar ju Lars Levin, och vet jag varför du vill att det här ska bli en ny växt. Det är ju för att du och ditt namn ska få bli latin och hamna i flororna för all framtid. Sådana kallar han för artmakare. Och lite grann paradoxalt så blev han faktiskt själv. Fick han ett par växter uppkallade efter sig och sitt namn.
Så Carex laestadiana, det är en liten växt, som starrigt gräs kan vi kalla det, som är uppkallad efter honom. Och Laestadius valmon, Papaver laestadianum, som en variant som växer på berget Peltsa, fjället Peltsa uppe i norr, är också uppkallad efter honom. Och han just tänker då att han vill bli känd. Han vill bli berömd och beundrad och ha intryck. Och samtidigt har han väldigt mycket skuldkänslor för det. Han skulle ha behövt gå i KBT-terapi, tror jag, och hantera sin aggressivitet och mildra sitt språk en aning och bli en vettig människa på det sättet. Men det var ont om KBT-terapeuter i Karesuando och Pajala. Och det där visste ju de om, så han var i Karesuando, där gjorde han ju, där startade väckelsen. Och så småningom så då vill han söka sig till ett större pastorat, för han hade ju så svårt att leva på tiondet där uppe. Han hade stor familj, tiotal barn och fru och allting, och fick väldigt lite i tionde. Så han söker då tjänsten i Pajala, min hemby. De rika borgarna, de säger absolut nej till detta. De vill inte ha honom. Det blir en omröstning. De fattiga, enkla människorna som lyckas få rösträtt till detta, de väljer honom då för en väldigt beskedlig prost som godsägaren och handelsmannen hellre hade föredragit. Och då, prosten håller ju en provpredikan då inför valet, och det handlar ju naturligtvis om spritens ondska och allting. Han tär inte på orden där inte, utan han satsar svavel i det hela. Och så kommer han till Pajala. Ja, vad finner han då? Han beskriver vår hemby som bestående av en tredjedel krögare och en tredjedel är fyllhundar. Och sista tredjedelen består av fattiga stackare som måste leva på bidrag för att klara sig. Ungefär som idag. Är det någon från Pajala här nu? Ja, så att han är ju inte riktigt populär där. Men han fortsätter och får ju strida mot detta borgerliga sällskap. Nå, han är ute i skogen och blir då plötsligt, ska undersöka en vallpiga som har spårlöst försvunnit. De kommer till hennes eldstad där hon gjorde sin luncheld. Den har brunnit ut. Man börjar försöka leta spåren efter henne. Var har hon tagit vägen? Man hittar spår, man hittar klösmärken eller vad det nu är i en tall. Och man börjar ana att det är björnen som har tagit henne. De lyckas så småningom hitta denna kvinna, denna döda. Hon är död, nedtryckt i en myr i vattnet. Och det brukar ju björnen göra för att gömma sin mat från räven och från korparna. Så man börjar misstänka ännu mer att det är en björn. Men prosten, han funderar. Och så gör han det oerhörda. Han ber att kvinnans döda kropp ska bäras in i bastun. Och så ser han till att få bli ensam med henne tillsammans med Jussi. Och de tror att han ska be för henne. Men istället börjar han undersöka hennes döda kropp och hittar mycket snart spår av skador som inte kan komma från en björn, utan tyder på en mänsklig gärningsman. Ingen som tror på honom, man vill ju tro att det är björnen som har gjort det. Man lyckas infånga en björn med sax, björnsax som stänger sig om benen, en taggig sak, en fruktansvärt förbjuden att använda idag. Och när honan väl har fastnat i denna björnsax, då kommer då bönder och alla och slår ihjäl det med påkar och hugg och slag. Så att, och det är för att då kan de inkassera belöningen som är utlyst till den som kan ta fast slagbjörnen. Och alla tror att äntligen är mördaren fast. Det är bara två personer som vet att så inte är fallet. Och det är prosten och Jussi. Och vad ska de göra? De försöker tala med länsman. Han tar sig en konjak tillsammans med jägarna och firar att björnen är fälld. Ja, i det sammanhanget så frågar ju bönderna som har lyckats fälla den här björnen, alltså, får vi ta köttet? Ja, ta det, säger länsman. Det är ju kronans byte, det är staten som äger det, men ni får ta det. Och då tar de oss och kokar dem
björn och äter köttet från dråparen. Är det någon här som har ätit björnkött? Ja, det är två damer. Där har vi också två stycken. Det brukar främst vara damer som har ätit björnkött. Vet inte vilket. Och så äldre herrar behöver tydligen också det, för det ger kraft. Jo, jag har också ätit björnkött och jag tror inte att jag kommer att göra om det, för det var inte så speciellt gott tycker jag. Det var trådig, grov konsistens. Inte dåligt heller, men nej. Älg och ren tycker jag är betydligt godare. Men jag har något som slår detta. Jokkmokks marknad för ett par år sedan. Ni vet, har ni varit där? Jokkmokks marknad. Februari, ja, det är, vet ni, minus 25 grader, kolsvart ute, fullt med samer som kommer hem från samedansen, iklädda i sina vackraste kautokeino och koltar. Och så eldar som brinner och pubkåtorna är upplysta av folk som står där i lovikkavantar och dricker öl. Kall, av någon anledning är ölen kall i denna 25-gradiga kyla också, den ska vara kall. Och där kommer en man fram till mig, en ganska ung man, och så drar han fram något ur fickan, en plunta med grumligt innehåll, och så säger han: drick, Mikael. Och då är det en av Norrbottens mest kända björnjägare som jag känner till. Vi känner varandra lite grann. Och jag tänker att det är hembränt han vill bjuda på. Jag tittar på det här med skeptisk min. Nej, säger han, det är inte hembränt. Det är nämligen så att senaste björnen jag fångade, så när jag slaktade den så tog jag reda på gallan. Och jag la den i sprit. Och den fick dra ur hela aromen som finns nu i denna flaska. Han erbjuder mig alltså att dricka björngalla. Tänk er själv, vad gör ni på Jokkmokks marknad? Man har druckit kanske lite ett och annat före detta. Men ja, naturligtvis säger jag ja, absolut. Och jag tar mig en redig klunk för första och sista gången i mitt liv. Därför att dricka björngalla, det smakar som när du har precis spytt ungefär. Det smakar magsyra alltså, med lite björnaccent. Men, verkan är magisk. Jag kan säga att när jag hade fått chocken, hade passerat genom kroppen och jag liksom lyckades stabilisera mig igen, då fylldes jag av koka björn. Då kom boken till mig och jag visste precis hur jag skulle skriva den. Så att då vet ni, om ni har problem med skrivande, ni kanske sitter här någon en annan författare. Björn Galla, Jokkmokks marknad är först, och så tar ni, jag kan ge förmedla kontakterna där då. Så. Nej, men så gick det till. Frågor på det? Nej, det var som sagt, man får vara med om märkliga saker där uppe. Jokkmokks marknad är för övrigt en av de mest fantastiska ställen som ni kan besöka. Folk kommer från hela Europa, men svenskar vet ofta inte om att det är så häftigt där uppe. Vi befinner oss alltså i norr. Vi har denna mystik, denna märkliga försvinnande. Vi har Lestadius och vi har Jussi, den stackars Jussi. Och jag ska läsa ett litet avsnitt nu mot slutet innan vi avrundar. Där de befinner sig i gudstjänsten. Och ni kan tänka er alltså Lestadius. Ja, han var inte riktigt som jag, för han var kort och bred och stark. Och jag är som mera flaggstångstypen då. Men om ni tänker, och han var fattigt klädd och långhårig. Och han var stolt över det. Han skulle vara fattigt klädd, för det visar att han inte var så världsligt bunden. Och så står han och talar till menigheten på finska. Och han säger lugnt till dem att ja, ni tror ni är kristna. Ja, ja, ni är era nyktra fyllbultar. Det var en sån där grej. Alltså man låtsas vara nykter, men så fort man kommer ut ur kyrkan, då tar man kyrkosupen. Era dygdiga horor. Ja, ursäkta språket, men det kommer faktiskt direkt från Lars Levi. Era ärliga tjuvar. Ja, när man gör affärer, man lägger på några ören på fakturorna. Ja, men det gör väl ingenting, va? Så han menar att ni kommer hit och tror ni är kristna, men i era hjärtan så vet jag att ni är nådetjuvar. Så kallar man, alltså, man låtsas vara kristen, men i själva verket, det är en trappa neråt som väntar. Och han pratar på det där sättet i ungefär 2 timmar. Och då går det in. Jag menar på finska, så tänker jag att ni snackar finska eller samiska. Och använde detta grova språk från bygatan. Och till sist, jag lovar, ni skulle hamna i någonting som kanske liknar det jag ska läsa om.
Det ingår alltså i den lestadianska förkunnelsen att man kan hamna i likotoxia, och det kan vi översätta med rörelser eller extas om vi så vill. Så under predikan då, prosten omfamnade krucifixet medan larmet växte i kyrksalen. Jag såg honom blunda och andas i plötsliga suckar. Kvinnosidan var nu i full rörelse. Även ett par av de skrynkliga gubbarna satt och vojade sig medan de vred sina mössor i knät. En liten pojke blev rädd och brast ut i gråt, men ingen av de vuxna märkte det. Pojken svepte sina små armar i kors över den snaggade gässan som om han var rädd att bli slagen. På alla sidor rörde sig svartklädda kroppar som träd i en väldig storm. De ställde sig upp som höga vaggande trästammar som hotade att falla. Jag hoppar lite grann här. Jag vred mig bort från en kar, en skelögd dräng med snor drypande från näsvingen. Han hulkade kvävt, armarna sökte sig uppåt i sneda famlande simtag. Han ropade, Eiti, Eiti, mamma, mamma. Jag böjde mig fram och tog stöd mot kyrkbäggen med bägge armarna. Höll mig fast i den tilltagande stormen. Prosten stod fortfarande stilla vid krucifixet. Den heliga ande var närvarande. Man kände den uppfylla varje vrå av kyrkorummet. Man såg liksom ett lätt dis och kände doften av nybakt bröd. Det luktade sött också. Det var nåden. Oh, nu började folk skrika också. Gälla skrianden steg som eldtungor i en bakugn. Jag märkte hur mannen vid min sida flåsade och krystade som på ett avträde där någonting allt för hårt skulle ut. Kanske var det en födsel. Kanske en barnskalle trängdes där nere. Ja, han kämpade för att hålla varelsen tillbaka, men den var för stark, för vildsint. Snart skulle den spränga sig ut genom hans bäcken. Ja. Så där kan man tänka, skriva om man är tre barnafader tre gånger och har inte erfarit detta, men man har sett födslar och dramatik på nära håll. Hörrni, jag ser att klockan närmar sig avslutningen, eller är för avslut. Jag tackar så varmt att ni har lyssnat, och har ni lust så får ni gärna läsa Koka björn. Tack så mycket för mig. Ett stort varmt tack Björn för din, Mikael. Förlåt. Ja, ni ser, så fascinerande var det. Så att man är helt tagen utav Mikaels stund här för oss. Ja, du får ta det som en komplimang. Ja, tusen tack. Ja, tack ska du ha. Då, kära vänner, så är det dags för nästa programpunkt för dagen. Och den presenteras av Historiska Media och har rubriken Den nya terrorismen. Och vi ska få träffa journalisten och författaren Wolfgang Hansson. Och du, Wolfgang, ska samtala med Erik Osvalds. Ni är varmt välkomna, scenen är er. Och jag tror att även ni kommer att erbjuda att finnas kvar här efteråt till höger om scenen. Så, varsågoda. Tack så mycket. Nu ska vi se, hörs jag nu? Ja, det gör jag. Mm. Hej och välkomna. Och välkommen framförallt Wolfgang. Vi ska se om du också hörs. Jag tror den är redan påslagen. Ja, det var den. Om du håller den nära bara så. Ja. Wolfgang, journalist på Aftonbladet sedan många år och har också under väldigt många år bevakat terrorismen som fenomen, eller hur? Absolut. Jag har varit med vid ett antal terrordåd, bland annat 11 september i New York, där jag var korrespondent för min tidning, och var nere vid World Trade Center när de här två tornen rasade ihop några timmar efter att terrordåden hade begåtts. Och jag har också varit på terrordåd i Turkiet, på andra ställen. Och jag satt på vetekatten och drack en kaffe när Akilov körde på Drottninggatan, så jag var i närheten där också, även om jag inte såg någonting.
Ja, det är verkligen bara runt hörnet. Ja, det var verkligen runt hörnet. Ja, just det. Ja, och du har ju, du är ju synnerligen väl skickad att berätta om den nya terrorismen. Och när man talar om terrorism kan man ju också se, ja, det börjar egentligen med anarkistiska bombkastare i Ryssland ju, på, under 1800-talet. Och sen är vi vana vid kanske IRA och liknande. Men vad är det nu som är nytt med den här typen av terrorism som vi ser idag? Det jag skriver om är ju i första hand islamistisk terror. Inte bara, men det är ju det som är den stora faran, eller vad ska jag säga, som vi upplever idag. Det är ju terrorn som har kommit i samband med 11 september och sen trodde vi att den var slut med Osama bin Ladens död, så trodde väl många att okej, nu kommer Al-Qaida snart inte att finnas till och det kommer ingenting annat. Och sen plötsligt dök IS upp på scenen, och nu de senaste åren så har vi ju sett en fullkomlig explosion av terrorism. Och den här terrorn, den är ju lite annorlunda än den traditionella terrorn. 11 september klassificerar jag i alla fall som ett traditionellt terror då, därför att de